Den första snön har fallit i Kalmar. Det är inte mycket, men det är vackert. Ni har börjat koda lite JavaScript i webbläsaren. Inte heller mycket, men det jag har sett har också sett vackert ut. Ni verkar ha kommit igång, i alla fall en del av er, och börjat testa på det här nu med att faktiskt påverka innehåll på webbsidorna som ni har kunnat göra sedan innan. Det är ju först då vi börjar kanske se att oj, nu kan vi faktiskt börja bygga lite riktiga applikationer. Förra veckans korvstopparföreläsning fortsätter idag. Vi kommer att trycka på ganska mycket idag. Vi ska titta på något som heter eventdriven programmering, eller händelsestyrd programmering skulle jag väl kanske säga på svenska, och event-driven programming på engelska. Jag har fått lite frågor idag på handledning och sådär om hur man ska ligga till i kursen, vad förväntas man kanske jobba med just nu och sådär. Vi hade ju en inlämning på examinationsuppgift 1 i söndags, så att förhoppningsvis har ni hunnit och få klart den och lämnat in den. Om ni inte har det, så försök trycka in den så fort som möjligt. Just examinationsuppgift 1 är en sån uppgift som vi kommer att köra ett race här nu ganska snart och titta igenom era uppgifter. Men sen kommer vi att göra det lite halvt löpande genom kursen också. Så att har ni någonting kvar kan ni jobba med det parallellt med resten. Men annars går vi över nu och kikar på det som är huvuddelen här nu med JavaScript. Då är det som så att tittar vi på kursens webbplats. Kanske jag skulle haft uppe klientbaserad webbprogrammering. Så kör vi lektion 4 idag. Då är vi halvvägs genom föreläsningsserien. Vi kan titta på övningarna. Redan efter förra gången kunde ni göra i princip halva den här Tiny Tunes. Så jag hoppas att ni kanske har börjat kika på den i alla fall. Efter den här föreläsningen så kommer ni att kunna göra hela Tiny Tunes. Temple of Doom kan man göra också efter förra veckans föreläsning. Så vill ni så kan ni göra den. Den är på B-nivå. Det är inte som så att den är livsnödvändig för att klara av någon examination eller sådär, men det är ändå en bra övning som jag kan rekommendera att man kikar lite på för att få ännu bättre förståelse för domen. LNUIT kunde man nog också ha gjort, tror jag, efter förra veckan redan. Det handlar mest om domen, även i den, så att kika på den. Sen är det ju den här Bartboarden som det jag håller på med just nu. Jag har spelat in en del, part 1, och jag kommer att bygga på den med part 2 här nu. Förhoppningsvis så hinner jag börja spela in den där imorgon. Så att jag får ut den så fort som möjligt. Och då kan jag väl tycka denna veckan, ja, kommer ni dit så är det ju bra om ni kommit så långt denna veckan. Sen efter, i slutet på veckan, fredag, eller början på nästa vecka, så skulle jag nog börja i alla fall kika igenom examinationsuppgift 2. Dock så för att göra denna så behöver ni nästa veckas föreläsning nummer 5 här då, som handlar om Ajax och Storage, som är på tisdag. Så det är först efter nästa vecka som ni kan komma igång ordentligt med examinationsuppgiften. Men visst, det går ju att gå in och titta på den föreläsningen jag höll i Växjö här tidigare i höst till exempel, om man vill. Så att informationen finns ju där. Åter till övningarna sen, så när ni börjar känna att ni får kontroll på examinationsuppgiften så skulle jag väl ge mig på de här två också, Click Game och Memory Game, så att ni har dem kanske klara redan när examinationsuppgift 2 ska vara inlämnad, eller strax efter. Examinationsuppgift 3 i kursen är den stora uppgiften, den är stor. Det är mycket att göra, den kommer att ta tid, men den är också väldigt rolig, och då är det skönt att liksom kunna gå igång på den direkt efter man har lämnat in examinationsuppgift 2. Frågor på det? Måste man göra en release på den första examinationsuppgiften? Absolut. Alltid release på alla examinationsuppgifter. Det stod kanske inte. Jo då. Så se till att göra releaser på alla examinationsuppgifter. Övningsuppgifterna är ju ingenting som ni behöver lämna in eller någonting, utan de bara är för er egen skull. Och jag spelar ju in då demon på så många jag hinner här nu, så att ni har dem att kunna titta på för att få en lösningsförslag. Jag hinner alltså inte gå igenom allas kod på övningsuppgifterna, det skulle inte fungera.
Är det en ny inspelning på Bartboarden? Yes, den är helt ny. Det finns en gammal sen typ 2 år tillbaka eller något sånt här, eller förra året. Den funkar den också. Alltså det är inga problem. Saken är att i den nya så har jag lagt till ganska mycket moment. Det är speciellt rörande det här med custom elements, alltså att kunna skapa ett eget HTML-element, det sista vi gick igenom egentligen förra veckan. Det är lite nytt för er i den här kursomgången, jag har inte kört med det tidigare och därför blir också demorna i visst fall där lite nyare. När la du upp den här? Den här inspelningen la jag upp i fredags, torsdags. Ja, så den som är här, Bartboard Part 1, den är up to date. Man kan säga att det är lätt att se nu om det är nya eller gamla inspelningar. Om jag är i bild när jag kodar så är det nya inspelningar. Är jag inte i bild så är de sen tidigare. För nu försöker jag göra det på alla nya. Det kommer en part 2 här rätt snart. Okej. Okay. Händelsestyrd programmering ska vi prata om, och då betyder också att vi ska gå, jag ska introducera det här med händelsestyrd programmering, vad det är. För nu är det som så att ni har vant vid en modell att koda JavaScript som ni har jobbat med egentligen hela hösten här. Och nu ska vi inte göra det längre. Nu ska vi kasta om det där lite och så ska vi titta på ett annat sätt att tänka kanske kring programmeringen. Det kommer inte vara bortkastat det ni har lärt er. Det finns där ändå, men vi lägger nästan ett lager ovanpå det här. Vi ska titta på hur man hanterar det som heter händelser då i webbläsaren. Hur man kan göra men inte ska göra och hur jag tycker att ni bör göra det här. Vi kommer att titta på något som heter delegat också. Timers. Hur kan man få saker att hända med vissa givna intervall till exempel. Något som heter custom events som går ganska väl ihop med det här med custom elements som jag pratade förra veckan också. Ska vi börja introducera något som heter eventloopen. Eller rättare sagt, det borde stå eventkön där, för kön är nog ett bättre namn. Men eventkön och eventloopen, de jobbar lite ihop och de ska vi introducera. De är väldigt, väldigt viktiga att förstå för att förstå hur JavaScript fungerar under huven och hur man skriver bra JavaScript och hur man skriver dåliga JavaScript. Så det kommer jag introducera den här föreläsningen, men så kommer vi inleda nästa föreläsning med att gå igenom det där igen då ni är riktigt pigga. Händelsestyrd programmering eller händelser. Om vi tittar på hur ni har jobbat hittills i förra kursen och den här kursen, så har allting varit väldigt synkront. Ni har haft ett väldigt synkront programflöde. Ni har börjat egentligen uppifrån din appfil och så har man kunnat följa programmet från början till slut. Man skulle i princip kunna stanna debuggen på första raden och sen så kan man stega sig igenom hela sitt program och sen avsluta sitt program och så har ert program exekverat färdigt. Det är så vi har jobbat. Om ni tänker på kortspelet till exempel, som var den förra examinationsuppgiften eller i förra kursen. Så ett spel, det körde igenom spelet och så var man färdig. Och det var nog många av er som tänkte där, men så här är det ju inte egentligen. Ska man inte få liksom valet att som användare kunna välja om jag vill dra ett kort eller om jag vill hålla eller så här. Nej, vi har bara koncentrerat oss på det här med synkrona flödet. Nu så kommer vi att kasta om det där, för nu kommer vi att börja titta på de här sakerna. Ja, men hur gör vi då om vi får en user input mitt i? Hur hanterar vi det? Vad heter den där sidan? Om vi bara ska ta ett exempel, eftersom jag såg den var på Slack. Kan jag adressen i huvudet när jag skriver så här? Det är den, va? Ja. Är det fredag? Nej, det är inte fredag. Det här är egentligen den typen av applikationer ni har skrivit hittills. Den här skulle ni kunna göra nu. Jag tror nästan ni skulle kunna, om ni bara funderar lite, komma på hur man skulle kunna göra det där. Ja, man lägger in ett litet JavaScript. Och när användaren går in och JavaScriptet körs, så skapar man sig ett datumobjekt. Man kontrollerar på datumobjektet om det är fredag. Är det fredag? Är det inte fredag så lägger man till ett domobjekt och skriver nep. Är det fredag så skriver man något annat. Ganska väldigt enkel övningsuppgift. Det skulle nästan kunna vara en del i den här första Tiny Tunes-laborationen. Sen är det bara lite stilmalla ovanpå det där. Men det här är ju en typisk applikation. Den kör en gång och sen händer ingenting mer. Om vi då till exempel jämför med Facebook, där applikationen ständigt så att säga ligger igång. Det händer saker. Uh,
Det kan ju vara som så att råkar det vara Facebook där det är någon gammal version av det, men det spelar ingen roll. Det kan ju vara som så att det kommer in en händelse under tiden ni sitter och har den här uppe, så händer det någonting i era nätverk. Ja, då ploppar det upp en liten röd knapp där. Händelse eller flödet uppdateras helt automatiskt så det kan komma till nya inlägg. Det händer saker hela tiden, och det är just det här som är den händelsestyrda delen, att det kan faktiskt hända saker utanför programmets kontroll som triggar att programmet växer och startar och kör viss kod då. Så att från att ha gått från det här liksom i princip är kod, den börjar exekvera, nu vet jag inte vad den här gör, men den börjar exekvera någonstans. Det görs ett funktionsanrop, funktionen körs, man kommer tillbaka och sen så är programmet färdigt. Det är liksom så vi har haft innan. Nu är det snarare som så att vi måste se till att på något sätt få gränssnittet att kunna trigga någonting som heter händelse då. Till exempel användaren, vad kan det tänkas vara? Användaren klickar på någonting här och då ska den här koden köras. Medans när ett nytt meddelande här kommer in via nätverket till webbläsaren, ja, då så ska det trigga att den här koden körs och så vidare. Så att vi har hela tiden händelser som inträffar i webbläsaren. Om det så är användaren som klickar, det sker någonting på nätverket, vad som helst, så ska det här kunna trigga att er kod körs igång. Det är det som är den händelsestyrda programmeringsmodellen då, att vi har händelser som styr koden och vilken kod som ska köras. Ni har egentligen haft redan, kan man säga, att ni har haft en typ av händelse. Alltså när ert skript har laddats färdigt, då har ju er kod körts i webbläsaren. Det är ju en typ av händelse då. Den har vi inte behövt bry oss om så mycket. Det sker automatiskt i webbläsaren när vi lägger vårt skript längst ner, eller om vi kör med defer-attributet när vi länkar in skriptet. Så den händelsen har vi inte behövt bry oss om, men nu ska vi försöka koppla andra händelser. Den mest klassiska händelsen som vi kommer att inleda med, det är den som heter klick. Alltså när användaren klickar någonstans på sidan. Alltså klickar på en knapp. Man kan ju vara som så att man ska anmäla sig till via ett anmälningsformulär, så klickar man på knappen. Ja, då kanske ni ska göra vissa saker. Ni kanske ska skicka det här användarnamnet till en server som ska kontrollera om det här användarnamnet redan är upptaget. Och det ska hända massa saker då. Ja. Det kullkastar ju inte det här att, alltså, er kod kommer ju fortfarande att exekvera när en händelse inträffar. Så den funktion som anropas till exempel när en händelse inträffar, den kommer ju fortfarande att köra på samma sätt som ni är vana vid. Den kommer att börja i början på funktionen, köra funktionen. Funktionen kommer att returnera. Men när den funktionen har returnerat, ja, då fortsätter liksom inte exekveringen förrän en ny händelse inträffar. Ja. Det finns ett antal då sådana här händelser som inträffar i webbläsaren. Jag har valt att dela upp dem på det här sättet. Det behöver inte vara en jättebra uppdelning, men jag tycker att den fungerar någorlunda i alla fall, så man kan tänka kring det här. Då har jag valt att kalla några händelser användarinitierade. Alltså att det är användaren som står för att utlösa händelsen. Det är ganska vanligt. Användaren klickar, användaren scrollar på mushjulet. Användaren ändrar storlek på sitt fönster. Användaren rör muspekaren. Allting som användaren gör, användaren skriver på tangentbordet. Alla typer av interaktioner som användaren gör med er webbsida kan ni i princip, eller webbapplikation kan ni på något sätt lyssna av och agera utifrån då. Sen har vi de som webbläsaren initierar. Webbläsaren kan till exempel då tala om att nu har den här sidan laddat. Eller nu har jag färdigt laddat den här bilden som är efterfrågad. Eller det här skriptet ni försökte ladda in. Det kan också vara som så att användaren faktiskt, eller webbläsaren säger till när ni modifierar domen. Det är som så att ni tar append child. Så kommer webbläsaren att utlösa en händelse och säga att nu lades det till någonting här. Och det kan man också lyssna på och agera på. De browser initialized här, och kanske vi inte kommer att jobba med speciellt jättemycket, utan de vi kommer att fokusera på är de användarinitierade samt nätverkshändelserna. Till exempel att ni har förfrågat att hämta viss information. Det kan vara information från ett API. Ni kanske vill hämta dem från namn API:et, så vill ni hämta 10 förnamn, och så skickar ni en fråga och får 10 förnamn, och sen så får ni då 10 förnamn tillbaka så småningom.
när de där väl kommer, de där namnen, det tar ju ganska lång tid i om vi pratar i datorsammanhang så kan det ju röra sig om kanske 300-400 millisekunder, vilket är en jättelång tidsrymd inom ramen för ett enkelt program. Så när de här namnen kommer tillbaka, då kommer helt enkelt webbläsaren se till att säga till er att drött, nu har era paket kommit här, så får ni ta hand om det. Så det är nätverkshändelser. Det kommer ni att jobba mycket med, speciellt i första examinationsuppgiften. Det är egentligen, eller andra examinationsuppgiften ska jag då säga. Det är ju det som mycket handlar om där. Sen har vi någonting som jag har lagt till i år. Synthetic events, syntetiska event kan man säga det. Jag skulle kalla dem custom events eller kommer inte ens på ett bra svenskt ord. Custom elements eller synthetic elements. Events, förlåt. Custom events eller synthetic events. Det är event som ni själva kan trigga. Alltså ni kan själva skapa och säga att nu har någonting hänt, då ska det skapas en händelse som andra kan lyssna på. Det kommer vi att se ha mest att göra med när vi jobbar med custom elements. Alltså att ni har skapat ett custom element. Ta den här Bartboarden till exempel som ett exempel. Då kan det vara som så att när man klickar och det skriver ut massa tecken på den här Bartboarden, till sist blir den full. Ja, då kan tavlan själv säga till att nu är jag full. Och så kan man göra någonting med den här tavlan, till exempel rensa den eller vad man väljer att göra då. Det kommer jag titta på i mitt demo också. Vi kommer titta på det lite här i eftermiddag också. Ja, det här kan vara ett sätt som många kommer i kontakt med händelser. Att man helt enkelt har sett kod som det här. Alltså att vi har ett A-element i vår HTML-kod. Och sen finns det ett attribut som heter onClick. Och i det attributet skriver vi lite JavaScript-kod. I det här fallet vill vi anropa en funktion, do something. Helt korrekt och enligt alla standarder kommer att fungera jättebra det här. Är det bra att göra så här tror ni? Nu står det anti-pattern där så det är ju lite halvt avslöjande kanske. Nej, att göra så där är inte bra av flera anledningar. Det där är ju egentligen som att skriva inline styles, va? Alltså att ni skriver style och sen så lägger ni stilen direkt på A-elementet i det här fallet. Det finns många anledningar till att det där inte är bra. Det finns standardproblematik i att den där koden, det är en textsträng som måste tolkas, översättas och köras med väl i webbläsaren så får starta en instans av tolken för det. Och det kräver lite mer, mer kraft helt enkelt. Det är också som så att om ni som utvecklare får den här koden framför er så kanske inte ni ens tänker på att någon kan ha varit så dum så att de har skrivit lite JavaScript rakt i HTML-koden. Så att när ni sitter och försöker förstå hur den här applikationen överhuvudtaget kan fungera så visar det sig att ni tänkte inte ens på att det var någon som hade klämt in en massa JavaScript rakt in i HTML-dokumentet. Så att nej. Gör inte det. Det kan finnas specialfall då man kanske måste göra sådär. Men vi kommer att hålla oss ifrån det där sättet. Men det är ganska, jag tror ni skulle förstå ganska, alltså, om jag inte ens skulle tala om vad det här gör så tror jag ni skulle förstå det. Alltså, okej, vi har en A-tag om onClick, närClick, kör den här funktionen. Det är ganska liksom uppenbart vad det där gör. Men det är inte speciellt mycket svårare att göra det där på rätt sätt. Då ska vi göra det på rätt sätt istället. Och då ska vi lägga till något som heter eventlyssnare eller händelselyssnare på svenska, event listeners på engelska. En event listener är kan man säga en mekanism i webbläsaren där vi talar om för webbläsaren att nu så ska webbläsaren vara uppmärksam på om en viss sak händer. Och om den här saken händer så ber vi att webbläsaren talar om det för oss. Och det talar den om genom att den kör kod som vi har definierat. Vi tittar på första exemplet. Ni kan glömma dem där nere så länge. I det fallet så vi hämtar ut en A-tagg. Vilken som bara vi bryr oss inte i det här fallet. Vi bara tar den första A-taggen som finns på sidan.
Och på den A-taggen så exekverar vi funktionen add event listener. Alltså vi talar om för webbläsaren att nu vill vi lägga till en sån här händelselyssnare till vår A-tagg. Så att så fort någon klickar på A-taggen så vill vi att något specifikt ska hända. Som första argument så skickar vi med vad är det vi vill att webbläsaren ska lyssna efter. I det här fallet klick. Alltså när användaren klickar på musknappen. Det där är väl den absolut mest, jag menar klick kommer ni att kunna utan till. Sen finns det massvis med andra händelser som kan inträffa. De kan man kolla upp när man behöver dem. Men det finns ett antal som man läser utan till och klick är definitivt en av dem. Okej, så när användaren klickar på den här länken då vill vi att något ska exekveras. Vad ska exekveras? Jo, som andra argument skickar vi med en referens till en funktion. Observera, vi kör inte funktionen där. Vi skickar med referensen till funktionen. För vi i princip säger vi har en funktion här och så tar vi referensen till den, ger till webbläsaren och talar om för webbläsaren att när användaren klickar på knappen så är det den här funktionen webbläsaren ska köra. Och sen kan vi bara glömma bort det där. Vi behöver inte hålla reda på det. Vi kan bara lita på att webbläsaren gör sitt jobb. När användaren klickar så kommer webbläsaren att köra vår kod. Så det är en väldigt enkel modell för att liksom hålla reda på det här. Skulle vi annars, alltså om vi inte hade kunnat delegera det här till webbläsaren och säga till webbläsaren att kontakta oss, ja då hade vi varit tvungna att fråga hela tiden. Alltså i princip har någon while true loop där vi hela tiden frågar webbläsaren, har någon klickat på länken? Nej. Har någon klickat på länken? Nej. Har någon klickat på länken? Nej. Och så får vi fråga det konstant hela tiden. Och till sist när en användare klickar på länken, då, ja nu har den klickat på länken och så kan vi köra vår kod. Fruktansvärt oeffektiv sätt att göra det där på, även om det säkert skulle gå att få ihop det någorlunda. Men inget bra sätt att göra det på. Tänk er själva, ni har en stor applikation där det är bara mängder med händelser som inträffar, eller rättare sagt händelser som kan inträffa, och ni måste ligga i någon stor loop med någon stor if-sats och bara testa allt det här hela tiden. Det skulle vara ett alternativ, men inget bra alternativ. Så vi skickar bara med och säger att det här kallar man ju då en callback-funktion. Alltså vi kallar tillbaka på den här funktionen när någonting händer. Den här funktionen, det är inget konstigt. Det är bara en vanlig funktion som vi har skapat. I det här fallet så döpte jag den till button clicked. Den kan ju kanske heta andra saker också såklart. Men i det här fallet bara för att visa. Och i den så talar jag om kör den här koden när användaren klickar. Så i det här fallet när användaren klickar på knappen så står det i loggen att you clicked the link. Väldigt, väldigt enkelt exempel. Ni kan ju också observera här att som ett argument till den här funktionen så tar man också en parameter. Så vi har en parameter event och det är som så att webbläsaren kommer att skicka med ett attribut här. Eller vad säger jag? Nu tappar jag helt ordet. Det står still. Vi kommer att skicka med i alla fall information till den här parametern som vi kan ta emot. Och det här är information om det här eventet som har inträffat. Vilken knapp är det man har tryckt på? Var befinner sig argument? Ja, det var rätt. Sa jag inte det? Nej, jag minns inte vad jag sa. Skicka som argument i alla fall till den här parametern. Det här kommer att innehålla information om vilken musknapp är tryckt, var befinner sig muspekaren och andra saker som kan vara intressant för er att veta när man använder klickar på musen. Vilken musknapp som är klickad är ju höga intressant. Alltså då kan ni ta reda på om man har högerklickat eller vänsterklickat till exempel. Eller om man har tryckt på mittenhjulet eller hur man har tänkt att göra det där. I det här fallet använder jag inte den. Men jag brukar normalt sett försöka skriva med den ändå bara för att då blir jag lite påminn om att det här är en händelsehanterare som man brukar kalla det där. Så en funktion som körs efter att ha reagerat på en händelse. Det där är ett sätt att göra det på. Jag skapar min funktion och jag skickar referensen till funktionen. Vill man så kan man göra det på det här sättet. Som vi ser i mitten. Istället för att skapa och namnge en funktion så skapar jag det man kallar en anonym funktion och skickar den anonyma funktionen, den har vi här va, som ett argument direkt. Det är ganska vanligt att man ser det där.
I det här fallet så är de helt liktydiga, lite kortare att skriva på det där mittensättet. Ännu kortare sätt att göra det på, det är att använda narrow function, och jag kommer från och med nu i princip att nästan enbart köra narrow function så ofta det går i alla fall. Så att har ni inte vant er vid den där syntaxen tidigare, så skulle jag rekommendera er att vänja er vid den syntaxen nu. Inte så stor skillnad, va? I det här fallet, jag har bara en parameter i min funktion, det är den här event. Då skriver jag parametern, en arrow, eller pil, och sen kroppen på den här funktionen, arrow-funktionen som ska köra. Så att det här blir min callback-funktion. Whoops. Nej, det skulle jag varit där. Så skulle jag varit. Så. Det där blir min callback-funktion i det här fallet. Det finns en liten skillnad, jag kommer till den alldeles strax, så det handlar om hur det här binder this. Men kommer strax till det. De här lämpar sig att använda i lite olika sammanhang, så kan det vara bra att använda den ena och i andra sammanhang den andra. Jag tycker att alla de här tre ska ni känna till och vara bekväma med att använda. Så det är bara att traggla dem och testa och använda dem. I vissa fall använda den ena och i andra fall den andra, och börja liksom bli bekväma med när vilken passar. Vi kommer väl att kika lite på det också. Jag kan lägga till eventhantera. Jag kan också ta bort eventhantera. Och här ser ni i det här fallet, jag har skapat mig återigen en klicklyssnare. Men inuti klicklyssnaren så kör jag den här remove event listener. Och saken är, vid remove event listener så måste man skicka med samma referensen till samma funktion som användes när man satte eventlyssnaren en gång i tiden. Och det betyder att om ni gör en anonym funktion med en arrow function, eller de två nedersta i förra exemplet, då kan ni inte ta bort den där lyssnaren. För ni har liksom inte namngivet den, den är bara anonym, så ni har inte någon referens till den här funktionen. Då kan man använda något som heter anonymous, named anonymous functions. Jag vet inte, det där blir nästan en motsägelse, men alltså en namngiven anonym funktion. Då skriver man function så här och så ger man den ett namn. Då blir det som en anonym funktion, men vi har ett namn som vi kan faktiskt komma åt den inuti sig själv på det här sättet, genom att namnge den här som andra argument till den där. Men oftast när ni kommer att börja med det här med att ta bort eventlyssnare, så kommer ni nog i de flesta fall ändå, skulle jag misstänka, att då se till att jobba med den översta modellen på den här sidan. Alltså att ni har en namngiven funktion på det där sättet, och då är det lätt att ta bort den. Det här ska jag erkänna att jag har lite dålig koll på, för det har ändrat sig så mycket genom tiderna, och jag misstänker att webbläsarna är rätt duktiga på det här idag. Att inte, alltså, om man lägger till en eventlyssnare på ett domobjekt och sen plockas det här domobjektet bort, då bör också webbläsaren vara så utvecklad så att den förstår att jag kommer att ta bort de här lyssnarna åt det, så att inte det ligger massa saker och tar upp minnen i bakgrunden och håller saker och ting kvar. Men det har varit ett problem genom tiderna i vissa webbläsare, och det har gjort att man har behövt ibland vara ganska noga med att ta bort eventlyssnare som man sätter. Vi kommer inte fokusera jättemycket på det, men när vi börjar skriva våra custom elements eller våra egna HTML-element, så kommer vi ändå som good practice att liksom ta bort de lyssnare vi sätter. Bara för att liksom jobba in det där, att det kan faktiskt vara rätt så bra och att städa upp lite efter sig. Jag har lite dålig koll själv på i vilka fall det kan bli problem. Det finns vissa sådana här edge cases då du kan ställa till det och det kan äta minne. Då ska vi prata om ett annat koncept här nu då. Det heter propagation, eller jag kan ju inte de svenska. Jag har ju kört den här kursen på engelska nu. Jag skulle nästan kört det på engelska här med, bara för att det har varit lättare. Propagering heter det så? Nej, jag vet inte. Vi bara gissar. Propagation på engelska i alla fall. Och det handlar lite om hur de här
informationen eller när det här eventet triggas, vad det är som kan lyssna på det här, den här händelsen som inträffar. Ni ser domträdet här vid sidan, då kan ni nästan föreställa er hur det här ser ut i HTML. Va? En bodytagg som innehåller en div-tagg. Div-taggen har två p-taggar och i den ena p-taggen så ligger en a-tagg, ett a-element. Och vi vill nu lyssna på händelser som inträffar på den här a-taggen. Till exempel användaren klickar på a-taggen, då vill vi att vi sätter en lyssnare på det här. Ja. Då kan vi titta där uppe i det första fallet då. Vi hämtar den där a-taggen och sen sätter vi en eventlyssnare på a-taggen. Men som ni ser här nere så har jag också hämtat ut p-taggen och jag sätter en eventlyssnare även på p-taggen här uppe. Så att både a-taggen, vi har sagt till webbläsaren att när någon klickar på a-taggen, säg till oss, och när någon klickar på p-taggen, säg också till oss. Så att det finns två händelser som är knutna till att det här skulle kunna trigga någonting då. Och då klickar användaren på a-taggen. Klick, säger vi det. Ja, då kommer ju webbläsaren att registrera här och säga att jaha, nu klickade man på a-taggen och så kommer den här koden att köras. Bry inte om vad det står här, vi glömmer det så länge. Så koden som triggar den här a-taggen, den körs. Men om ni tänker hur det här ser ut egentligen, a-taggen ligger ju inuti p-taggen. Och det där gör ju att klickar man på en a-tagg så har man ju implicit också klickat på p-taggen. Eftersom den ligger bakom så att säga, eller den ligger som en del i det här. Och det är det här som är propagation, att de här eventen, det sprider sig. Så att när jag klickar på a-taggen så kommer den att inte bara fokusera på a-taggen utan det kommer att spridas upp. Och titta här då. Jaha, kan det vara som så att det är någon som har valt att lyssna på p-taggen? Ja, det var det. Och så körs den där koden också. Och sen fortsätter det här till div-taggen, till bodyn innan den är färdig. Det är det här som kallas då propagation, att de här händelserna de sprider sig så att säga i det här trädet. Det där kan vi hindra. Om jag då suddar det, om vi tänker det som stod här. Här har jag valt att jag tar in mitt event. Det var ju lite speciell eventinformation eller händelseinformation. Och sen på det där händelseobjektet vi har fått in här så kör jag metoden stop propagation. Vad den helt enkelt gör är att säga att nej, nu har vi gjort det här, propagera inte det här eventet. Stanna. Och det gör att när händelsehanteraren då har tittat på den här a-taggen och konstaterat att nu har vi kört den koden, då kommer den inte att fortsätta här. Den kommer bara att stanna där när vi har stop propagation. Så vi kan alltså ta kontrollen och säga att vi vill inte att det här ska fortplanta sig i trädet. Det är nummer ett. Nummer två är att vi kan med ett attribut på den här addEventListener. Den tar normalt sett två attribut. Vi har två parametrar. Klick och den här funktionen. Men som tredje argument till den här kan man skicka med sant eller falskt. Default är falskt så det brukar vi inte skicka med. Och falskt betyder att vi vill att det här eventet ska propagera uppåt. Man kallar det där bubbling. Att det ska bubbla. Och det gör de här eventen normalt sett när vi skickar false där. Men det kan faktiskt vara som så också att i det här fallet när vi sätter den här eventlyssnaren så kan vi sätta true här och säga att vi vill lyssna på det här i en annan fas. Inte i bubbelfasen utan i något som heter capture-fasen. För vi vill verkligen fånga det här. Vi vill verkligen få köra den här koden. Så även om a-lyssnaren här nu har stoppat det här så kan man hitta en väg runt det. Sätter vi true där så kommer vi att fånga det här på den andra vägen. För det är nämligen som så att inte bara så kör den på det här hållet. Utan sätter vi true där så kommer vi också att göra en sån här runda. Och till sist komma ner och hitta den där eventlyssnaren som satt på den sidan då helt plötsligt. Och se att aha, här var det ett event och så loggar vi hi captured it och sen går vi vidare ner i det här fallet till a-taggen.
Så det går att styra det här med den flaggan i slutet. Ni kommer att märka det på bartboarden. Nej, på första övningsuppgiften tror jag körde fast lite på det där. För det handlade om ett blur-event som ska kastas ur. Och blur är när man lämnar ett textfält så ska det hända någonting. Man ska jämföra om två lösenord eller användarnamn är lika. Och då valde jag att sätta en lyssnare på eventet eller på det element som kapslar in de här två inputfälten. Och då visade det sig att blur, just om man läser på om det, att den händelsen i webbläsaren, så blur bubblar inte. Den stannar, den har ingen bubble-fas. Men då kan man lägga på true för att kunna fånga den på capture-fasen istället. Och så kan man ta hand om det där, även fast inte det där eventet bubblar. Då. Så man får vara lite uppmärksam på det där. Så precis som vi får en förtydligande här i chatten. Om vi ska rita så här och vara extremt tydliga. Det där kallas capture. Och det är när den där är satt till. Ja, nu ska jag inte skriva det som en sträng i och för sig. Ja, ni förstår vad jag menar. Och andra hållet. Den är ganska lätt att komma ihåg för den heter bubble. Alltså det bubblar uppåt. Och det där är då false. Satt här. Och false är också det som är default i det här fallet. Capture a bubble. Okej. Okay. Fråga på det. Det är lite knepigt koncept, men det där brukar sätta sig efter en stund. Det är i sig inte jättevanligt att man måste tänka på det där, men det är bra att ha det i bakhuvudet att man faktiskt kan manipulera det här. Då kommer nästa fråga. Tänk er nu att ni ska, vi kan tänka oss, ni kommer skriva ett memory-spel, det är en ganska klassisk uppgift i den här kursen. Ett memory-spel är kanske som ni känner till sedan ni var små eller om ni har barn, att man lägger ett antal brickor på ett bord och sen så vänder man två brickor och är de lika så får man de här brickorna. Är de inte lika så vänder man tillbaka och så är det den andras tur och så gäller det att hitta paren här då. I ett sånt spel, hur många brickor har man normalt sett? 40-tal kanske? Något sånt där, rätt många brickor i alla fall som ligger på brädet. Om vi börjar koppla en händelsehanterare till varje bricka här så blir det lite onödigt. Alltså, har vi 40 brickor behöver vi då 40 sådana här on-click kopplade till brickorna. Det var inte det jag skulle prata om nu. Men jag kommer till det. Det är onödigt, jag kommer till en lösning på det. Men dessutom så måste vi ju kunna ta reda på något sätt vad är det för händelsehanterare som har körts. Vi kan inte, det skulle vara helt galet om vi skrev upprepade vår kod 40 gånger, va? Så att vi har liksom kopierat koden och har 40 funktioner för att vi har 40 brickor. Vi måste ju kunna köra samma kod oavsett vilken bricka användaren har klickat på här. Men hur tar vi då reda på vilken bricka man faktiskt har klickat på? Hur kan vi få reda på det? Jo, det går att göra på lite olika sätt. Och ni kan se här, återigen, jag bara hämtar en A-tagg här och sen sätter jag en eventlyssnare på A-taggen och så får jag ut den på det där sättet. Då kan vi på lite olika sätt just i det här fallet få reda på vad det är som utlöste det här eventet. Bland annat så kan vi komma åt det genom att skriva A. För som ni vet, en inre funktion kommer åt de yttre funktionernas variabeluppsättning. Det är ju det här man kallar closure, va? Alltså att man säger att den inre funktionen får en closure på den yttre, eller om man säger tvärtom. Men inuti funktionen här kan vi komma åt den yttre funktionens A. Så skriver jag A här så kommer vi åt den här som triggade länken nu då. Det där är samma sak som this faktiskt. Det som exekverar den här funktionen, det är den här A-taggen. Så när webbläsaren på något sätt anropar vår funktion så kommer den internt att göra någon form av call och sätta this till det event eller det element som orsakade det här, den här händelsen. Nu tycker jag kanske inte att ni ska använda this på det sättet just i eventlyssnarna, men jag kommer till det också. Det här är också samma sak som om ni på det här eventet skriver punkt target
event.target så får ni det som triggade det här eventet. Det kanske är den snyggaste och renaste lösningen för det här, för den fungerar liksom oavsett. Och alla de här är i det här exemplet likvärdiga. Men sen kommer vi att titta på exempel när de inte är det också. Och jag kommer till det här nu, tror jag. Ja. I vissa fall kan det vara som så här att tänk er att ni, om vi backar till det här. Här är ju ett problem nu. Tänk er att den här koden, den ligger inuti en klass eller en typ. Vilket ni troligtvis vill göra. För ni är ju vana vid det nu. Ni kan tänka att ni har skapat ett kortlek, till exempel ett deck. Och sen så har ni en händelse för det här decket. Om ni skriver punkt this eller this punkt inuti en sån här funktion. Så på något sätt förväntar ni er att this refererar till den här instansen av decket. Va? Så man har kört new en gång i tiden, new deck. Och då räknar man att this går till instansen här. Precis som this gör i klasser och typer. Men det gör det alltså inte. För this i det här fallet pekar helt plötsligt på A. Medan en this här pekar på instansen då av objektet. Om det här är call som ligger inuti en typ. Så this inuti här är inte samma sak som this utanför. Då finns det ett fulhack som man kan göra för att lösa det här problemet. Och det är att man använder den gamla goda that är lika med this. Den här kan man se i mycket kod. Man skriver let that lika med this. Och sen inuti händelsehanterarna så här så använder man that punkt när man egentligen vill skriva this punkt. Ja, ja, men skrattar ni. Det där är använt väldigt, väldigt mycket. Ibland heter den där self. Man brukar se self eller this eller that. Ser ni self eller that så kan ni tänka på att det är någon sån här typ av konstruktion. Så här var man tvungen att göra ganska länge för att lösa den här problematiken. Ni borde inte behöva göra så här längre. Jag vill bara meddela att ni kommer att se kod som gör så här. Och det är inget fel i det. Det fungerar. Man nyttjar helt enkelt det faktum att man får en closure här. Att man utanför här sätter man that till this. Och då kommer man åt that inuti funktionen med hjälp av en closure. Och kommer då åt this den vägen. Jag tycker inte ni ska behöva göra så där. Det finns bättre sätt att lösa det här på. Och ett av dem är, om allting är med mig, någonting som heter bind. Använder vi bind i 021? Det borde jag komma ihåg. Nej, känner ni igen det? Ja, några gör. Nej, vi har egentligen inte haft någon anledning att göra det. För vi har inte ställts inför det här problemet innan. Men det gör vi nu när vi börjar jobba med event. Om vi tittar här. Jag skapar mig fortfarande den anonyma funktionen här. Där har jag min anonyma funktion. Som då har det här problemet med this inuti sig. Va? Att this inte pekar rätt. Men då kan man på utifrån den här anonyma funktionen skapar jag mig en ny funktion. Med ett kommando som heter bind. Så på funktioner kan ni alltid köra .bind. Så på den här anonyma funktionen kör jag med metoden bind. Och till bind skickar jag in vad jag vill att this inuti funktionen ska peka på. Så vad är det jag vill att this inuti funktionen ska peka på? Jo, den ska peka på this utanför funktionen. Så då kommer det att skapas en ny funktion där this inuti den här nya funktionen pekar på instansen av vårt objekt och allting är rätt. Det här kan ni nog tvingas till att göra ibland. Ni kan läsa om det på de här referenserna också. Vi kommer nog titta på något exempel här också så småningom där vi tvingas göra det här. Det finns ett ännu enklare sätt som ni kan nyttja i vissa sammanhang. Oj. Och det är det här med arrow function som där det kommer in i bilden. För vad en arrow function gör är att den gör den här bind this automatiskt. Så att om vi istället sätter eventet med en arrow function så får vi den här bindningen per automatik.
Så att använda en arrow function här ger oss alltså helt plötsligt tillbaka så att säga den funktionalitet som vi förväntar oss kanske då på ett annat sätt. Nu har jag ju skrivit här då att A är lika med this year false, och det är för att nu bara visa på att this kommer inte längre att referera till A när man använder en arrow function, utan this inuti arrow functionen pekar på det som this refererar till utanför arrow functionen. Så vill ni inte lära er en massa olika koncept, så kan man ju säga, ja men bara lära er att man kopplar man event med en arrow function, så slipper ni tänka på det. Sen kanske det inte i alla fall det där kommer att funka jättebra. Kan man kanske göra, och så får jag någon harang här med då event listener call och så vidare och peka. Ja, nej. För då är det add event listenern som, nej. Jag tror inte det där skulle fungera, för då, nej. Och krångla inte till det mer än nödvändigt, utan fokusera på de här tre koncepten. Jag tycker ni ska känna till arrow functions. Ni ska känna till att vad bind gör, och att det kan faktiskt vara lite kraftfullt ibland. Och ni bör känna till att den här modellen finns, men ja, använd den kanske inte helst. Vad ska vi se här? Oh. Nej, den där får vi ta efter resten. Vi gör som så att vi tar en 15 minutare nu. Och sen, ja, så vi återsamlas kvart över, så ska vi titta på ett ganska knepigt fall vad det gäller closures och loopar och grejer. Men ni behöver lite kaffe innan dess, så 15 minuter. Jag fick en fråga här innan om examinationsuppgift 2, om jag kommer att förklara den någonting mer. Nej, det hade jag inte tänkt att göra. En del i den är också att förstå lite vad man ska göra och vara lite detektiv och lite klurig. Den är väldigt svår kanske att ta sig an nu om man inte har haft nästa veckas föreläsning, men det kan vara smart att börja kika lite på den ändå. Man kan faktiskt göra det. Och framförallt så ska man då kanske observera den här URL:en som finns. Man kanske ska försöka på något sätt att besöka den och se lite vad som händer och sker i webbläsaren. Och då kan jag ju också tipsa om att den här inspektorn som vi har gått igenom är ett extremt kraftfullt verktyg på den uppgiften, och speciellt nätverksfliken här. Då har ni kaffe. Ni är pigga. Nu ska vi titta på ett litet fall som kan inträffa. Jag tycker det kan vara bra att känna till. Det gör också att förstår man det här, så förstår man väldigt väl hur closures fungerar. Vilket är ett knepigt koncept i sig. Om ni inte förstår detta just nu, så behöver ni inte gråta. Ni kan komma att förstå detta lite senare. Det är inte livsnödvändigt för den här kursen. Men jag vill ändå bara snabbt bara gå igenom det här problemet som kan uppstå. Vi har en div-tagg i vår HTML som innehåller 4 länkar. Jag vill då koppla ett, för det första kanske inte ska göra så här, men nu vill jag göra så här ändå. Vi ska koppla ett händelsehanterare till varje länk, så att när jag klickar på de här länkarna så ska den skriva ut vilken länk jag har klickat på och vilket nummer den här länken har. Är det nummer 1, 2, 3 eller 4? Vad jag gör är att jag hämtar mina länkar helt enkelt. Och det här blir ju nodlista då, eftersom jag har skrivit all där, eller hur? En nodlista, och så väljer jag att loopa igenom den här nodlistan med en vanlig for loop från 0 upp till längden minus 1 i det här fallet på nodlistan. 0, 1, 2 och 3 vill jag köra igenom här. Sen tar jag noden nummer 0, kopplar en eventhanterare till den som blir den här funktionen. Enligt det vi har pratat om. Ja, jag skulle haft med. Den där skulle varit med också. Så. Kopplar den till den funktionen. Och sen så kör loopen en gång till. Och så kopplar den nästa funktion och nästa funktion och nästa funktion. Då kommer vi att få 4 stycken anonyma funktioner kopplade till 4 stycken händelsehanterare här. Och tänk på det, att det är nu 4 funktioner. Väldigt onödigt, va?
Har jag mycket kod här i så kommer den att skapa det här fyra liksom gånger. Jag har fyra händelser som måste triggas och sådär. Lite onödigt, men jag vill ändå göra det. Inuti den här så väljer jag att logga i. Och också event.target.textcontent. Alltså vad innehåller den här för text samt vad är i. Och sen börjar vi klicka på de här länkarna. Är det någon som vågar... Ja, nu har jag skrivit. Vad jag avslöjar saker. Det står där vad i kommer att bli, va? Det som händer är, oavsett vilken länk jag klickar på, så kommer i att vara 4. Varför kommer den alltid att vara 4? Varför är den inte 0, 1, 2 och 3? Varför är den 4? Den här texten, event target text content, verkar rätt så att jag får tag i rätt länk där, men i verkar alltid bli 4. Är det någon referens eller någonting som ändras? Är det någon referens som ändras? Nej. Det här är helt enkelt hur closures fungerar. För den inre funktionens värde här, i, den kommer att få sitt värde utefter vad den yttre funktionens variabler är när den yttre funktionen returnerar. Alltså inte när den här funktionen skapas, utan när den yttre funktionen returnerar vad variablerna i den är då. Och då har vi en i här som är 0, 1, 2, 3. Sen blir i 4, för den gör ju en uppräkning här borta. Så i blir 4 och efter det så kommer den yttre funktionen att returnera. Och då kommer alla de inre funktionerna att ha det värde som säger som den inre funktionen har när den returnerar, yttre funktionen har när den returnerar, så att den blir alltid 4. Det här är ett ganska vanligt fel som man kan gå på det här memory-spelet som jag pratade om, där man har väldigt många brickor, så benämner man dem 0 till 40 eller vad man har i antal brickor. Och så gör man en for loop och så här, och så får man liksom bara, det vänds ingen bricka för att den försöker vända den 61:a brickan om man hade 60 brickor. Det här kan vi givetvis lösa. Det finns lite olika lösningar på det här. Vi ska titta på en. Nu har vi ju det kraftfulla verktyget i att använda oss av for each istället. Vi såg ju faktiskt live förra veckan att jag fick lära mig att nu har for each tillkommit på nordlistans prototyp. Så att om vi inte använder en for loop utan vi använder en for each istället, så kommer det här magiskt att fungera. Och det kan man ju fundera på, varför kommer du att göra det? Skillnaden är att jag använder istället för en for loop så gör jag en for each loop. Och då får jag min funktion den här, va? Så. Det där är då min anonyma funktion. Nu har jag valt att använda mig av en arrow function, men jag skulle lika gärna kunna använda en vanlig anonym funktion här. Som första argument parameter får jag in som argument de här A-taggarna en efter en, allt eftersom iteratorn kör här, så att den första A-taggen, den andra, tredje och fjärde. Jag kan ju också, det har vi kanske inte gjort så ofta, men jag kan som andra parameter här specificera vad indexet kommer att vara, i det här fallet 0, 1, 2, 3. Och sen sätter jag min eventlyssnare. Det betyder att då får jag ytterligare en funktion här, va? Oj, jag har ritat fel. Såg jag nu. Då ritar vi om. Det där är for each-funktionen. Ja, inte den sista parentesen, förlåt. Men nu orkar jag inte rita om. Och sen den inre funktionen, den ligger här. Så. Och sen gör jag samma sak inuti den inre funktionen. Jag loggar i och jag skriver ut textcontent. Och nu visar det sig att nu kommer båda att bli rätt. Och varför kommer båda att bli rätt? Jo, för att i här inuti kommer hela tiden till att binda till i utanför. Och för varje iteration så skapas det en ny instans av den funktionen. Den här callback-funktionen som körs. Okej, har vi 300 länkar på sidan, så kommer vi alltså i det här fallet att skapa 300 eventlyssnare och 300 funktioner för iteratorfunktionen. Så det blir jäkla massa funktioner som skapas upp. Men i normalfallet när vi har ganska få liksom, objekt att jobba med sådär, så behöver man inte tänka så mycket på det här. Hänger ni med på den här förra och den här sliden, då är det bara att gratulera.
Då har ni nog bra förståelse nu för hur det här fungerar med closures och hur funktioner, callback-funktioner, higher order functions fungerar i JavaScript. Hänger ni inte riktigt med på detta så kör det här på halva hastigheten en gång och försök hänga med. Det är som sagt inte hela världen, men det är en rätt bra övning för att förstå hur JavaScript som språk fungerar. Men nu är det en massa problem med den här. Och det största problemet här kanske är att vi är så himla onödigt att sätta massa... Varför sätter vi inte bara en eventlyssnare på links där uppe? Och så är vi nöjda så. Så behöver vi bara koppla en. Vi behöver inte ha någon loop som loopar det här. Så istället för att sätta då, i det här fallet använda åtta anonyma funktioner, så hade vi klart oss med en om vi hade satt det bara på div-taggen här uppe. Kan ni tänka, hur många har spelat Minesweeper på PC en gång i tiden, eller Windows? Många känner kanske igen det. Ni vet det här, va? Stor spelplan. Hur många minor är det på extrem eller vad den heter? 1000? Är det fler? Ja, det är nog. Ja, säg att det är... Ja, okej, ja, det är alla minor. Men jag tänker hur många positioner finns det på den största? 10 000? 1000, ja. Men vi säger 1000 då. Om ni skulle skriva Minesweeper nu, som jag faktiskt hade tänkt att ha som en övningsuppgift i kursen. Men om ni skulle skriva Minesweeper, ja, då tänker ni, då har ni 1000 sådana här brickor. Och så kopplar ni en eventhanterare till varje bricka. Vad ni kommer att märka när ni kör den applikationen, det är att den kommer att vara riktigt seg. För ni har satt så många eventlyssnare. Så det är inte rimligt att göra på det sättet. Vad man måste göra på den typen av uppgift, det är att använda det här som kallas delegat. Och eventdelegat, det är att istället då för att sätta på varje så här, så säger vi hämtar ut div-taggen som är det omslutande elementet. Och så sätter vi en händelsehanterare på div-elementet. Okej, man klickar inte på div-taggen direkt, men man kommer att klicka på något som ligger inuti div-taggen. Och det räcker ju, som vi såg med propageringen här, att det propagerar upp genom trädet. Så vi sätter en eventlyssnare så här. Och sen kommer vi åt event.target kommer att ge oss rätt länk. Den länk som användaren har klickat på. Skulle man vilja komma åt div-taggen i det här fallet, eftersom det är den vi har satt händelshanteringen på, så kan vi ju givetvis komma åt den med att skriva bara .div, eller div i det här fallet. Eller event.currentTarget. Så currentTarget ger oss det element som lyssnaren sitter på, medan event.target ger oss det som användaren interagerade med. Det är skillnaden på de där två. Så egentligen bara event.target och event.currentTarget ni behöver tänka på egentligen. Mycket, mycket snabbare lösning. Vi sätter en eventhanterare istället för att behöva loopa och krångla och sätta jättemånga. Och det här blir mycket effektivare också. Så i de flesta fall så kommer ni nog, så fort ni börjar få en mängd av någonting, eventlyssnare som ska sättas, så tycker jag ni ska tänka delegat. Ni ska inte loopa ut händelsehanterare på det sättet jag gjorde i förra. Då slipper ni också att börja lära er det här med closures. Så att det är en fördel så sätt också, och att använda delegat på det sättet. Något som alla kommer gå på, då ska vi se här. Jag är inte riktigt med Fredrik, så jag vågar inte svara. Om vi tänker oss den här, ni ska göra en quizapplikation i examinationsuppgift 2. Användaren ska skriva ett svar på en fråga och klicka på svara eller skicka eller något lämpligt på knappen. Om man gör det där till exempel i ett formulär. Ni har ett HTML-formulär och sen har ni en submit-knapp. Vad händer när användaren klickar på submit? Eller ännu enklare, om ni har länkarna här. Och så på den där länken, istället för att stå ett hashtecken, vilket man brukar ange när man bara vill ha en länk som inte ska göra någonting. Om man istället skriver... Så. Vad händer när användaren klickar på den länken? Ja, användaren tas till lnu.se. Det tror jag ni alla har gjort. Det är nästan, jag misstänker, en av de första uppgifterna i Runes förra kurs. Skapa en länk. När användaren klickar på länken så tas man till länken.
Är det där så smart för ert JavaScript? Helt plötsligt så tappar ni kontrollen, va? Alltså användaren är inne i er applikation och så klickar man på en länk någonstans eller en knapp och så bara boom, så är man borta ur er applikation. Troligtvis så har ni skrivit och lagt eventlyssnare här för att ni vill behålla kvar användaren. Ni kanske, när man klickar på den där LNUSE-länken, så kanske det är som så att snarare så skulle den ladda en preview på hur LNUSE ser ut och visa för er eller något sånt här. Ni kanske har den typen av funktionalitet. Då måste ni också kunna stoppa de här default-händelserna från att inträffa. Ni måste stoppa en formulärknapp från att skicka. Det där kommer ni att få problem med i examinationsuppgift 2. För klicka användaren på skicka-knappen så kommer ju er sida att laddas om. Har ni inte spesat någon action så kommer ni att ladda om samma sida. Så då kommer ni tillbaks fast programmet börjar om. Så bara, what? Vad hände? Varför kommer jag inte till nästa fråga? Varför kommer jag till första frågan igen till exempel i det här quizet? Och det är bara för att så fort man klickar på skicka så laddar den om sidan och så börjar ett program köra om som om man aldrig hade liksom kört innan. Det vill ni inte. Ni måste kunna stoppa det. Och det kan ni stoppa genom att... Ja, har jag ingen batteri i den här? Jo. Genom att använda den där metoden. Prevent default. Så inuti en händelsehanterare så skriver ni då i det här fallet event.preventDefault. Och i och med att ni gör det så talar ni om för webbläsaren, det är lugnt. Jag har det här. Gör ingenting med den här länken. Aktivera den inte. Jag kan tycka att det kan vara vettigt att göra även på länkar som bara är hashtecken. För om ni kör ett skript och inte gör så där och användaren klickar, ja precis, då kommer man att hoppa längst upp på sidan. Och det är inte säkert att man är längst upp på sidan och då blir användaren väldigt förvirrande. Plus att den lägger till ett hashtecken i URL:en, vilket ser lite fult ut. Sådär. Så... Prevent default vill ni oftast göra ifrån eventlyssnare. Det finns en Microsoft-sätt att göra det här på också. Om man vill ha en väldigt enkel lösning. Om en eventlyssnare returnerar false så är det samma sak. Då kommer inte webbläsaren att köra default-uppträdandet. Men... Jag skulle nog rösta för att ni kör event.preventDefault, för den funkar i alla fall. Det här med return false beror lite på när ni har kopplat eventet så småningom. Så att undvik den, kör prevent defaults. Jaha, jag hade ju till och med skrivit under där. Ja, bra. Okej. Jag ska bara svara Fredrik. Frågan var på det här. Kan man istället i det här fallet köra med en vanlig funktion och köra bind this? Absolut, det kan du göra. Det kan du alltid göra. I det här fallet så använder vi inte this inuti funktionen överhuvudtaget. Och då kanske vi inte ens behöver bry oss om att binda i det fallet. Men ja, det går. Absolut. Jag bara kör alltid härifrån med arrow functions i princip. Så att det är en kortare syntax. Så det sparar plats på slidesen. Plus att i många fall så underlättar det också. Och jag vill att ni ska lära er den syntaxen. Okej. Timers. Det här är något som har funnits i webbläsaren väldigt, väldigt länge. I många fall kommer ni kommer att finna er i situationer där ni behöver göra saker och ting efter en viss tidsrymd. Eller med vissa jämna intervall. Det här kan vara att med vissa jämna mellanrum så vill ni försöka återansluta till en server som ni inte har kunnat kontakta. Ni har säkert varit med om det. Discord tror jag har så. Slack kanske också. Alltså att om ni kommer offline så börjar det ticka upp i Slack till exempel att okej, jag kommer återansluta om i början 5 sekunder. Och sen så blir de där intervallen längre och längre. Och har ni varit offline länge så kanske det står att den bara försöker återansluta varje minut. Eller något sånt här. Då behöver man ju sätta upp en timer som säger till efter en minut. Visst, man skulle kunna, det första man kanske börjar säga är att okej, om jag gör en for loop och sen loopar jag 200 000 gånger, då kommer det att ta ungefär så här lång tid och då blir jag rätt nöjd med det. Och så gör man en så här for loop som loopar 200 000 gånger och inte gör något vettigt och så tar det några sekunder. Nej, det kommer inte att ta några sekunder, men vi kan låtsas att det gör det.
Det går ju, men det är ju helt fel. För det första så kommer det där bero på hur snabb dator användaren har. Så ju snabbare dator man har som kan processa det där, desto fortare kommer den här timern att gå. Och desto långsammare dator, desto längre tid kommer det ta. Så att det är liksom ingen hållbar lösning. Sen kommer man att blockera kön också, som vi kommer att prata om här lite senare. Vilket är totalt jätteilla. Så det ska ni aldrig göra. Nej, här kan vi också använda oss av event. Alltså vi kan tala om för webbläsaren att hörru du, sätt en timer, säg till mig om 3 sekunder. Så kör vi den här koden då. Och det är väldigt enkelt. Ett av de enklare gränssnitten ni har i webbläsaren. Ni anropar den inbyggda metoden setTimeout. Den här tror jag vi har i Node också, om jag inte är helt fel ute. SetTimeout. Och sen skickar ni med, som första argument nu, skickar ni... Det här kan man gå, har jag märkt att jag går på pumpen ibland, för man är så van vid att när man sätter eventlyssnare att man sätter dem som andra argument. Men med på timer så är det första argumentet är den här funktionen som man vill få exekverad. Så det där är en anonym funktion. Observera att jag har ingen eventinformation här. SetTimeout ger ingen eventinformation. Så då sätter jag 2 parenteser bara för att ja, jag måste det när jag inte har något i en arrow function som inte har några parametrar, så måste jag ha tomma parenteser. Så skapa en arrow function. Ni kan göra det med en vanlig anonym funktion om ni vill. Det är det där koden som ska köras. Och när ska den köras? Jo, som andra argument till setTimeout skickar vi med efter hur många millisekunder vi vill att det här exekverar. I fallet 3000 millisekunder, ja det är ju 3 sekunder. Då kommer den här att köras efter minst 3 sekunder. Kan ta längre tid. Men det kommer i alla fall att gå 3 sekunder innan den där körs. Det kan ta 3012 millisekunder, 3035 millisekunder eller 5 sekunder. Det beror lite på hur klantiga ni har varit när ni har skrivit resten av programmet. Men det kommer jag också återkomma till förklaringen på det där. Så sätter man en timer. Vill ni, den här timeout-funktionen, den returnerar ett ID. En referens kan vi kalla den. Nej, vi säger ett ID för det är ett ID. Den returnerar ett ID. Det där ID:t kan ni sedan skicka in till en funktion som heter clear timeout. Och då säger vi bara till webbläsaren att stoppa den där timeouten du har. Det kan ju vara så att vi har anslutit redan. Då ska vi inte försöka ansluta mer, så stoppa det där. Det är timeouten. De här brukar inte vålla några problem. De flesta hänger med på de här rätt så kvickt. Sen har vi intervall också. Kanske ett litet varningens finger för att använda intervallet, men det får ni gärna göra. Den funkar på exakt samma sätt, men istället för att bara köras en gång som timeouten gör, så körs intervallet var, i det här fallet, 3 sekund. Att den här kommer att ligga och köra var 3 sekund. Ända tills dess att ni stänger av det här intervallet. Här kan det vara ett varningens finger då. Att om man till exempel skapar sig ett custom-element, ett HTML-element. Som har en timeout eller ett intervall. Så att den med vissa intervall så uppdaterar den. Till exempel den går ut och läser RSS-flödet från Aftonbladet. Och så fyller den på med senaste nytt. Och var 30:e sekund så uppdateras det här senaste nytt. Och sen tar ni bort den här lilla komponenten ni har skrivit, RSS-läsaren. Ni tar bort den från sidan med JavaScript. Då är det mycket lätt att det här intervallet ligger. Och var 30:e sekund skickar anrop till Aftonbladet utan att det egentligen är någon nytta. Så att intervall måste man vara jäkligt noga med. Att när man sätter ett intervall så måste man också ha en exitplan. Att okej, hur tar jag bort och stoppar det här intervallet nu så att det ligger och kör i webbläsaren. Var 30:e sekund mot Aftonbladet är väl inte hela världen. Men ni kan ju tynga ner webbläsaren om det är som så här att ni gör något spel. Och för varje sån här liksom, fiende som kommer in som man skjuter ner så sätts det ett intervall. Så för varje extra fiende som ni skjuter ner så bara sätts det massa intervall som sitter och ligger och gör ingenting. Och så till sist så har ni tusentals sådana här som bara triggar hela tiden. Så att spelet kommer bara liksom att bli långsammare och långsammare ju längre in man kommer på banan till exempel. Eller något sånt där. Så att där får man verkligen se upp en del. Men som sagt, de här brukar de flesta ha väldigt lätt för att begripa och använda. De är väldigt enkla i sitt upplägg. Liksom. Förstår man event så förstår man de här också. Då ska vi börja titta på det som heter, som jag har fått lära mig igår, heter synthetic events. Syntetiska event, eller kanske ännu hellre tycker jag vi kan kalla dem custom events. Alltså
att ni själva vill skapa händelser. Och det här kan ju då inträffa i de fall ni skriver egna komponenter, om vi väljer att kalla dem det. Alltså ni vill skapa era egna HTML-element, då vill ni att de här HTML-elementen också ska kunna generera händelser. Och ett sånt händelse, till exempel om vi tar den här bartboarden som vi ska göra när man skriver på tavlan, så kan det vara att den är full och då vill ni på något sätt tala om för utanförliggande komponenter att nu är den här tavlan full, och så får de på något sätt reagera på det här eller göra någonting med den här komponenten. Det är ganska enkelt att skapa sådana här custom events. Ni ser här vad jag gör. För att skapa ett sånt här, en sån här händelse, så skriver ni new window custom event. Observera, i väldigt många exempel ni ser så står det inte window punkt, utan det kommer bara stå custom event. Det är ju helt okej, för att window är det globala objektet. Men kodstandarden vi använder i kursen, standard.js, säger att man får inte förutsätta att vissa typer finns på window-objektet. Man måste specificera window.custom-event. Så därför gör vi det. Då är det väldigt tydligt också att det här inte är att det här är en inbyggd metod som finns på window-objektet. Det är ingenting vi har hittat på, utan ser man det här så ser man direkt att okej, det här ligger på window-objektet. Som första argument talar vi om vad vill vi att vårt event ska heta. I fallet med musklick så var det ju klick. Vi väljer i det här att den ska, här har vi någon sign-up-metod. Vi har en komponent som man ska signa upp på en webbsida. Okej, då döper vi eventet till sign-up när användaren har klickat på registrera till exempel. Som andra argument så kan vi skicka med ett objekt. Och i objektet så kan vi specificera en egenskap som heter detail. Och det här är information vi kan skicka med det här eventet då. Om vi vill skicka med till exempel vad användarens e-postadress, eller i det här fallet någon input som användaren har skrivit, värdet på den inputen, så vill vi skicka med det. Det kommer vi sen att kunna läsa ut från den här eventinformationen. Här kan man också, kan vara bra att veta, spesa flera saker, till exempel bubbles true. Sätter vi bubbles till true så är det här ett event som kommer att bubbla uppåt. Sätter vi ingenting så kommer det inte att göra det. Varken komma åt det på capture eller på bubble-fasen. Men sätter vi bubbles till true så kommer det att bubbla. Då borde vi kunna sätta det, jag har inte sett, men jag tror man kan sätta captures till true också om man vill. Att det både ska bubbla och capture. Det gör ju väldigt många av de här, klick är ett sånt som både har bubbles och captures. Men skapar vi egna så har de inte det där som default. Då har vi skapat eventet. Sen behöver vi så att säga trigga det, eller vi behöver utlösa eventet. Och det gör man genom att eventet som vi har skapat, punkt dispatch event. Nej, fel. Det här är mitt element. Alltså om vi har ett sånt här custom element, bartboard till exempel, så tar vi det här custom elementet, punkt dispatch event. Vi måste alltså tala om vad är det för HTML-element som triggar det här eventet. Jo, det är vårt custom-element, punkt, dispatch event, och sen skickar vi med det här eventet vi precis har skapat. Då kommer det här utlösas. Det betyder att någon annanstans här, där vi använder det här elementet, alltså vi letar upp vårt custom-element som finns i domen någonstans, och sen lägger vi en eventlyssnare på custom-elementet. Vi lyssnar efter sign-up. Alltså det är ju exakt samma modell som vi har på de inbyggda eventen, ingen skillnad alls. Men vi väljer att lyssna på sign-up, för det finns på det här custom-elementet. Vi får med en event-information, och skriver vi event.detail så kommer vi åt den extra information vi har skickat med här. I det här fallet är det bara en enkel primitiv typ, troligtvis en sträng, va? Så vi skickar med en sträng bara. Men ni kan skicka med ett helt objekt där. Och i det objektet kan ni skicka massvis med data. Så att det behöver inte vara bara ett värde vi skickar med. Vi kan skicka med vad vi vill i det där detail-objektet. Eller detail-egenskapen. Custom elements, eller custom events på custom elements. Jag ska säga det direkt. Det är just det här jag kommer att spela in ett demo om till bartboarden. Så jag kommer gå igenom det här väldigt, väldigt långsamt och i detalj, så att ni kommer få hela flödet där. Jag skriver ingen kod här på föreläsningen.
Men det kommer att se ut något sånt här när vi är färdiga. Här har vi vårt custom. Det var ju det här vi skapade förra veckan. Vi skapade vår Bartboard som vi ärvde ifrån HTML Element. Sen hade vi en liten konstruktor och lite prylar här uppe, va? Och sen så hade vi också en funktion som heter Connected Callback som vi överskuggade. Den här. Connected Callback är ju den som anropas när det här adderas till domen så småningom. Och i den så är det lämpligt att man kopplar sina händelsehanterare. Jag minns inte riktigt varför man inte skulle koppla dem här i konstruktorn. Utan det vågar jag inte svara på, men det är i alla fall lämpligt att koppla dem i Connected Callback. Och framförallt så blir det extra lämpligt för att det finns en som heter Disconnected Callback också som vi kan överskugga. Som alltså exekveras när elementet tas bort på något sätt. Och det var det här jag pratade om. Då kan det vara ganska lämpligt i Disconnected Callback att då tar vi bort våra eventlyssnare. Och så sätter vi våra eventlyssnare i Connected Callback. I det här fallet så har jag ju bara sagt att skapa en eventlyssnare på mouse down, alltså när användaren trycker ner musknappen. Då ska det anropas this.onWrite. Så att då talar man om att anropa this.onWrite när användaren klickar ner muspekaren. Samma sätt när man släpper upp den så anropar vi onStopWrite. Alltså då ska tavlan sluta skriva. Och även, det här är bara en bugggrej, jag kommer gå igenom det här, men det är för att om man håller nere musknappen och så drar man utanför tavlan och släpper musknappen så kommer man få en bugg där helt enkelt. För att då löser inte den här mouse-app ut eftersom vi inte längre är ovanpå tavlan. Då kan vi också lyssna efter när musmarkören så att säga lämnar vårt HTML-element och så gör vi samma sak då, att man slutar skriva. Hur man kopplar detta här. Nu ser ni att nu har inte jag gjort någon arrow function här eller någonting. Utan jag bara anropar de här metoderna direkt. Det här gör ju att this inuti onWrite kanske kommer att peka fel. Ja, i det här fallet så kommer den inte det. För this här. Alltså this inuti onStopWriting kommer att peka på vad this har här ute eftersom det står this punkt i det fallet. Hade det dock varit att vi hade gått in i shadow-domen och försökt hitta ett objekt och satt punkt är eventlistning så hade det här blivit lite fel. Och det kommer jag gå igenom i mitt demo. Men i det här fallet pekar det faktiskt rätt. Tricket här skulle kunna vara att man här, om man vill istället, gör en sån här grej. Event anropar bara då this.onWrite. Skicka med event. Sådär. Hade vi skrivit så istället för det där här i så hade alltid this pekat rätt. Kan vi garantera då. Men ja, det är lite överkurs och jag kommer att diskutera det när jag går igenom den här lösningen. Om vi bara tittar i hur en sån här metod kan se ut då. Bara för att få lite mer på benen. Om vi trycker ihop allt. Så har jag min onWrite här. Som har blivit anropad då. När användaren trycker ner musknappen. Här ser vi att jag har satt ett intervall till att börja med. Alltså jag vill att när musknappen är nedtryckt så ska den börja skriva. Jag sätter det här intervallet till. Har den fallit bort? Ja, det har den. Det är inte helt komplett här. Här efter så har jag nog fallit bort hur stort det här intervallet är. Men säg att det är 100 millisekunder eller någonting. Så den skriver en bokstav var 100 millisekunder. Alltså 10 bokstäver per sekund ungefär. Här gör jag ett test. Och det här är helt enkelt då för att se om tavlan är full. Alltså om den inre p-taggen som vi skriver vår text i är större än den yttre p-taggen. Eller div-taggen, den omslutande div-taggen. Ja, då har liksom vår text växt utanför tavlan. Och i så fall så skapar jag mig ett custom event som heter field. Och jag dispatchar det här eventet. Sen ser jag till att vi slutar skriva. För tavlan är full så vi slutar skriva. Och vi returnerar direkt ifrån onWrite. Vi behöver inte lägga till en bokstav till, det är bara onödigt.
Så här drar jag nytta av det här med att man kan fånga upp de tavlan är full. Det betyder att när jag använder min Bartboard utanför Bartboard.js så kan jag lägga en eventlyssnare, lyssna på field. När den är filled så kan jag skriva ut här bara looks like the board is full, wipe, maybe wipe. Ja. Och så kan jag göra någonting med den här. Okej, låter lite komplext när ni ser det så här. Det är svårt när man inte ser hela sammanhanget. Därför kommer det inspelning på det här. Men jag ville bara ändå visa hur man kan koppla ihop det här då. Det är egentligen hit vi ska. Nu blir det inte värre. Det här är så komplicerat det blir i den här kursen. Det här är liksom slutklämmen egentligen. Allting vi gör härifrån nu handlar egentligen bara om att jobba med de här verktygen och börja dra nytta av lite fina API:er vi har i webbläsaren för att kunna jobba med liksom nätverksanrop eller läsa av gyroinformation hur mobiltelefonen är vänd eller få tag i kameran på mobiltelefonen eller vad det kan tänkas vara. Det blir inte svårare än så här. Det här är liksom det vi behöver kunna få göra det. Men för att kunna göra det där på ett bra sätt så behöver vi förstå någonting och vi behöver förstå det man kallar eventloopen eller kön. Kön tillsammans med eventloopen. Jag vill bara introducera det här på några minuter nu så att det här får ligga och gro till nästa gång då vi går igenom det här på riktigt allvar. Då måste vi börja fundera på vad det är som händer i webbläsaren. Jag har ju sagt att vi säger ju till webbläsaren att den ska tala om för oss när någonting har hänt, eller hur? Men frågan är, hur gör webbläsaren? Om jag säger till webbläsaren, säg till mig om 5 minuter. Och så står jag här och jobbar med någonting annat. Vad kommer webbläsaren att göra? Kommer den att gå in och ställa sig och vänta till jag har jobbat klart? Eller kommer den att avbryta mig? Eller vad är det som händer egentligen här? Det kan ju vara ganska viktigt. Ja, då har vi ett koncept som heter kö eller ett kökoncept i webbläsaren. Det är helt enkelt inte konstigt än att det är en kö. Alltså, webbläsaren kommer inte att avbryta. Den kommer aldrig gå fram och avbryta ett jobb som håller på att köras. Den kommer helt enkelt snällt att ställa sig och vänta. Om det händer fler saker så kommer de bara ställa sig på kö efter. Den som står först i kön, när det är ledigt så kommer den att få köra sitt arbete. Och sen när den är färdig så körs nästa och nästa och nästa. Det är en väldigt, väldigt enkel modell. Om ni är vana vid Java eller C Sharp kanske ni har jobbat med trådar. Eller framförallt i Java kanske ni har jobbat mycket med trådar. Då kan flera saker köras parallellt samtidigt. Och då blir det bra mycket mer komplext. I det här fallet så körs en sak och bara en sak. Och sen så när den saken är färdig så körs nästa sak. Det betyder att man kan se ibland lite märklig kod. Man kan se den här typen av kod. Okej, vi skapar en timeout som ska göra det här efter 0 millisekunder. Det ser ju jättemärkligt ut. Alltså, om vi ska göra någonting efter 0 millisekunder, varför kan vi inte bara göra det direkt? Varför har vi behovet av att göra den här 0 millisekunders-grejen? Jo, det är för att om vi gör det, då släpper vi liksom in nästa i kön. Man kan säga att det där betyder gå och ställa dig sist i kön. Alltså om vi håller på att jobba med någonting som vi vet här nu, det kommer ta 20 sekunder att genomföra. Då är det jäkligt dumt om jag bara står här och jobbar med det här i 20 sekunder. Och sen kan ni tänka er vad som händer bakom mig. Det bara stockar upp. Ingenting annat i webbläsaren kan göras. Inte ens de här små filurerna som springer och renderar skärmen. Alltså, ni kanske har en cursor, alltså en markör som blinkar i ett textfält. Om ni går in på en sida och det finns en markör så blinkar ju markören, eller hur? Dyk, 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 dyk. Det där är den liten snubbe som springer in i den här kön hela tiden och säger vad det nu är. 60 millisekund säger, nu ska vi rita om. Jaha, då ska den vara släckt nu. Och sen efter 60 millisekunder kommer den igen och rita om. Ja, den ska fortfarande vara släckt. 60 millisekunder senare, nu ska den vara tänd. Och så ritas det om. Så var 60 millisekund så kommer det någon och ställer sig i kön för att rita om. Men om ni står där och jobbar i 20 sekunder. Tänk så många snubbar som kommer att stå på rad här för att få rita om skärmen.
Och det enda användaren ser under de 20 sekunderna, det är en helt fryst skärm. Det kommer inte ens markören kommer att röra sig, den kommer att vara helt stilla. Då kan det vara ganska smart att ibland, om man har ett sånt här tungt jobb, så kan det vara ganska smart att ibland gå och ställa sig sist i kön. Då kör jag den där koden, timeouten. Vad som händer då, det är att jag säger, nu är jag färdig för nu. Och så går jag och ställer mig sist i kön. Och så får allt det här andra hända. Och sen blir det min tur och så kan jag jobba i några millisekunder och sen så går jag och ställer mig sist i kön. Och så går jag fram och så jobbar jag några millisekunder och nu kanske det inte ens har kommit någon, så då kan jag jobba några millisekunder till och några millisekunder till och sen kommer det någon och då går jag och ställer mig bakom. Så det är på det sättet ni behöver jobba. Ni får alltså inte göra saker som tar lång tid i huvudkön. För tänk er det här som en sån här FIFO-stack, som det som fint heter. First in, first out. Alltså, ni har ett jobb här som tar 10 millisekunder. Sen händer det någonting i webbläsaren. Då kommer webbläsaren att stoppa in det här uppe och säga, jaha, gör det där. Det där kommer ta 3 millisekunder. Tiden går. Så småningom så är det här färdigt. Då tas det bort. Det där kommer att liksom åka ner och hamna här nere och köras. Sen kommer andra saker att kastas i här uppe. Som körs. Det är den här kön. Det är inte värre än så. Så bara saker stoppas in i kön och så körs de i ordning. Och det betyder att har ni ett program som kör, så kommer det aldrig, alltså hela programmet får köras klart från det att det anropas första gången tills det har returnerat färdigt. Det kan ju vara i det här fallet, så är programmet väldigt, väldigt litet. För programmet i det här fallet är ju bara det där. Det är bara en konsollogg. Det är det enda den där gör, så den är ju tämligen snäll. Va? Det enda den gör är ju att den går fram i dess tur, den loggar och sen är den färdig. Men tänk er att ni hade haft en while, vad var det jag sa innan? 200 000. Eller for loop som gör någonting 200 000 gånger. Då kommer den att köra det där 200 000 gånger. När den är färdig så kommer den att släppa den här. Och låta nästa del komma till då. Så det är därför ni aldrig får skriva sån här kod som så att säga blockerar den här kön. Man ska hela tiden ha det här i åtanke. Hur lång tid kommer det här jag gör nu att ta? Kommer det ta väldigt lång tid? Ja, då borde jag hitta något sätt att dela upp det här så att det faktiskt görs i omgångar. Jag kommer att prata mer om det här senare. Det finns möjlighet att skapa nya köer om man vill göra saker som tar lång tid och sådär. Ofta i normalfallet så behöver ni inte tänka på det, för den koden ni skriver, den tar ingen tid. Alltså det här, ni skapar domelement, ni loopar igenom 20 grejer i en loop eller till och med 200 saker i en loop. Det tar ingen tid. Men om ni gör sådana här dumheter då, som en while true till exempel, då kan ni tänka er vad som händer. Kommer den att returnera? Nej. Vad händer med webbläsaren? Ja, efter 10 sekunder, något sånt där, så kommer användaren att få ett meddelande som säger att det verkar som att det här skriptet på sidan har hängt sig. Vill du stoppa det? Trycker nog användaren okej och så stoppar man ett skript. Så det finns ju sådana mekanismer inbyggda i webbläsaren om det är någon som tar upp kön alldeles för lång tid då. Normalfallet behöver ni som sagt inte tänka på det. Men det blir väldigt viktigt till nästa föreläsning då vi introducerar det här konceptet som heter asynkron programmering. Asynkron versus synkron. Alltså den synkrona gentemot den asynkrona modellen. Den drar nytta av det här. Ni ska alltså se till att skriva sådan kod som lämnar den här kön fri mestadels av tiden. Just för att renderingar och sådana här saker ska kunna gå igenom. Och applikationen ska kännas slipad och snabb. För jag menar, blockerar ni den där kön och renderingen börjar hacka och sådana här saker, ja då kommer ju er applikation att kännas extremt seg helt enkelt. Det kan ju vara att ni har någon musikspelare och helt plötsligt så bara fryser musiken också, bara för att det går liksom inte att processera den heller. Allting är fruset. Det här är också förklaringen och det kommer jag visa på nästa föreläsning varför ni inte ska använda. Är det någon som känner till alert? Ja, det är en sån här klassiker, man visar en alertruta som ploppar upp. Alertrutan, den sätter sig här nere i kön och sen sitter den där till användaren trycker okej. Och sen är allt fruset, det händer ingenting, inga nätverksanrop, ingenting, det är bara stendött. När användaren trycker okej så börjar den här kön betas av allt eftersom. Den ska man inte använda. Så hamnar ni i en sån situation så tänk om.
Ja, det var en liten introduktion till det här med kön och eventloopen. På kursens webbplats så finns det som referens till den här föreläsningen en... vi kommer på nästa. Okej. Till nästa föreläsning så finns det en... Ja, ni kan redan gå nu och gå och kika om ni vill. Då. Nu har jag sagt A för att säga B. Då finns det en... inspelning som heter What the hell is the event loop anyways? Och där går det här igenom väldigt, väldigt pedagogiskt och bra. Ni får jättegärna titta på den inför min föreläsning nästa gång. Alternativt tittar ni på den efteråt och det gör ni som ni vill. Men jag kommer att repetera det här med kön för det är ett extremt viktigt koncept att ha koll på. Och med det så tror jag att vi är färdiga för idag. Vi kommer sedan att också då såklart köra en vlogg på fredag där vi samlar upp Mats. Han har säkert ett helt anteckningsblock med saker han har noterat som vi får gå igenom. Och ser fram emot också då att det kommer en Bartboard Part 2 här på onsdag eller torsdag denna veckan. Okej, tack för idag.